Good morning guys. God morgon. Idag är det torsdag den 4 februari. Klockan är 8:30 tror jag. Ja, jag vaknade för typ 2 timmar sedan. Alltså jag vaknade typ 7:30, jag var skitpigg. Och sen klockan 7 kom det så här byggarbetare hit. Så jag bara, dude, what the fuck. Idag i alla fall har jag studiedag, så jag tänkte vlogga lite. För jag och mamma ska göra massa grejer. Och det är så här, jag kände för att jag vill logga och lite så. Så just nu ligger jag på min serie. Just nu tog avsnittet slut då, men jag ser på The Secret Life of the American Teenager. Och jag är helt kär i den serien. Så så det sitter jag och kollar på. Och jag ska gå och ta mig lite frukost nu och sätta mig framför TV:n och se, tror jag. Eller så att jag är i köket, whatever. Jag är i alla fall skithungrig. Så det ska jag fixa nu. Och sen får ni följa med idag helt enkelt. Så vi kör. 1, 2, 3, go. Så nu har jag sminkat ut med Klara och Campis. Din lilla kitten. Ska du ut? Ut då. Jag har sminkat mig. Jag har klätt på mig. Och så, och jag och mamma ska ta bussen alldeles strax. Och gå ut på Tornby. Men först måste jag få innan lite kläder. Jag och mamma, jag har så här överenskommelse med mamma och pappa typ så här att de bara, du kommer aldrig kunna hålla rent på ditt rum mer än en dag. För vi har gjort om mitt rum lite grann. Jag har gjort det så här fint så. Och jag är en sån som alltid skräpar ner och grejer. Så nu måste jag visa att jag kan hålla rent, så jag ska hänga upp lite kläder. Can you stand there? Så jag ska hänga in lite kläder i garderoben. Ska köpa en kaktus och jag ska köpa en födelsedagspresent till min syrra som fyller nästa vecka. Och så ska jag komma och låna en matta till mitt rum. Och lite sånt där småfix, ni vet. Och sen ikväll ska vi åka och köra ett pass på gymmet som heter Body Pump. I don't know how excited I am. Jo, jag ska vara skittaggad. Vi kör och alltså kolla. Newcomers. I mean, what are those? Alltså, kan vi komma ihåg den här stunden när de är så här vita? Nej, men vi ska ta bussen som går om typ 20 minuter kanske, I don't know. Så nu ska jag packa ner lite i vad jag ska med mig, typ börsen och lite sånt, läppsyl och grejer och så, you know what. Most in my life, they say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in, you wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms? If I could make you see it, baby, with me. En snabb haul. Vi köpte en present till min syrra. Of course. Jag köpte en ögonfransböjare till mig som mamma kommer ta. Varför den från H&M? För att ögonfransböjare handlar liksom.
training soccer. Yes. And some things from rituals. I will show you. Tvål. Fresh eucalyptus and rosemary. Body lotion. Den här var skitsnygg. Yes. Åh, den här ja. Den här glömde jag. Doftpinnar. Nu uppdaterar jag. Du-du! It's on again. Gud vad kul. Så köpa ny kamera, fota mycket, ha en fotoblogg. Let's go. No kiddos. Hello again. Nu är jag hemma. Vi åkte ut en snabbis igen på Ikano med pappa för att jag är så sugen på att köpa en ny vloggkamera. Och jag hade hittat en som jag ville ha, eller jag valde mellan två stycken. Och jag vill åka och kolla på dem, känna på dem, titta på dem och lite sånt där. Och sen visade det sig att en av dem inte alls var så som jag liksom trodde att den skulle vara. Så nu tror jag ska köra på den andra. Vilket känns bra, men jag ska läsa in mig lite mer på den också. Vi köpte med oss mat hem. För att vi har så mycket ikväll att göra. Alltså alla i familjen, vi ska städa, vi ska tvätta. Alla har läxor, alla har prov. Alltså det är liksom så här så mycket att göra och det är så kort tid. Och jag vill göra det här innan jag ska gå och lägga mig. Imorgon har jag en samhällsuppgift som ska in tydligen. Som jag inte hunnit skriva än. Så jag ska sätta mig och skriva den. Den är inte så jättestor. Så förhoppningsvis kan jag väl skriva den på en timme i alla fall. Sen så, alltså jag och mamma blir beroende av Farmen. Så, eller vi har varit i flera år. Men i år är det verkligen. Så vi ska sätta oss och se Farmen klockan 7:30. Och så jag har klockan 5:30 nu. Så jag har 2 timmar på mig, vilket känns bra. Jag har en samhällsuppgift jag måste skriva och sen 2 idrott. Men jag tror att jag skriver dem imorgon efter skolan istället. Vi ska se. Ja, så det är det jag ska i alla fall. Nu en stund framöver. Vi får väl se om... Alltså jag skulle behöva plocka ihop lite på skrivbordet också. Det är lite starkt. Så ser ni de här kaktusarna? Alltså jag blir beroende av kaktusar. Så ja, men nu ska jag sitta och skriva i alla fall så det blir gjort någon gång. Så hörs vi lite senare. Så, nu tror jag har skrivit klart. Jag är inte så jättenöjd med den, men jag har inte så mycket tid på. Men jag ska finslipa lite på den imorgon. Nu ska jag i alla fall sitta och redigera en video, för jag har inte lagt ut någon video i veckan och jag har ångest över det och man bara what the fuck dude, och vi ska se om jag hittar det jag har spelat in ens.